Välkomna tillbaka. Nu är det dags för ett högaktuellt ämne som på bara några år gått från att vara lite allmänt okänt, något som inte hände mig till att vara en risk som i princip alla företag behöver utvärdera. Cybersecurity handlar om att förstå risken för intrång, sabotage och stöld i en värld där digitalisering och automatisering sker i allt snabbare tempo. Allt fler drabbas. Vad skulle det egentligen innebära om din verksamhet blev utsatt för ett cyberangrepp? Här för att hjälpa oss att förstå vad vi behöver hålla koll på är två experter på området. Jag säger välkommen till Niklas Hallberg och Nor Nauti. Välkomna upp. Jag kan få ställa er här om ni vill. Men Niklas, du som är expert på området, kommer du gå runt och hacka på de andra föreläsarna under dagen? här, Ja, uh, vad säger vi nu? <laughs> Nej, det, är ju, det är ju en månad kvar till julafton nu, så vi kommer vara rätt snälla idag faktiskt. Ni är snälla, ja. ni tänker på julklapparna? Ja, vi tänker på det. Ja. Ja, men, uh, kör du igång? Absolut. Ja? Varsågod. Hej, jag heter Niklas Hallberg och har jobbat större delen av mitt yrkesverksamma liv med just verksamhetsutveckling, IT-styrning och samtliga kvalitetsaspekter av IT. Och när jag tänker på det så är det framförallt utvecklingsbarhet, användbarhet och inte minst säkerhet. Jag och nu är två personer på PWC av totalt 4000 000 i världen som jobbar med just IT-styrning och säkerhet. Medan och Nour blir klar här också, så kan jag också presentera nu. Noor en av de mest värderade kollegorna jag har och också jobbar med IT-styrning och säkerhet. Systemvetare från grunden och jobbar både med privata och off offentliga organisationer. Tack så mycket, Niklas, för presentationen och ursäkta det tekniska strulet där. Som sagt så heter jag Noor Nauti och jobbar med informationssäkerhet både inom privat och offentlig sektor. Jag har jobbat med det här större delen av mitt yrkesverksamma liv och vilket är tre år egentligen, är systemvetare i bakgrunden. Yes, det var kort om mig. Och ja, varför ska vi prata om informationssäkerhet? Ja, en av kanske tusen förklaringar då till varför vi ska prata om cybersäkerhet är för att, det är, är för att just cybersäkerhet idag är en av de största kvalitetsutmaningar som organisationer står inför idag. Och det vi kan säga är att det generellt sett råder ett väldigt stort gap mellan vår fantastiska digitalisering och då den haltande hanteringen av cybersäkerhet. Och med det sagt, för att göra en uppkopplad värld trygg så är just cybersäkerhet ett område som, som du som beställare och användare bör förstå och agera på. Och för att sätta det här cybersäkerhetsämnet då i ett historiskt sammanhang så tänkte vi börja med att prata om en bil, faktiskt. Och det är egentligen en fantastisk uppfinning som ersatte hästen. Hästen, som förr i tiden då var det viktigaste transportmedlet och arbetsredskapet. Den här fantastiska uppfinningen, bilen, då, förändrade egentligen världen för evigt och oss människors sätt att färdas, mötas, arbeta och leva på. Och på bilden så ser vi ju en T-Ford av årsmodell 1911. Det här är ju ingen bil som, som vi dagligen ser på våra vägar, Niklas, utan några av deltagarna som lyssnar kanske har haft en sån bil eller kanske sett en sån bil på museum eller liknande men Niklas, du är, ju, du är ju lite äldre än mig. så Kan du berätta om hur körupplevelsen var på den här tiden när man faktiskt körde på en, eller med en sån här T-Ford från 1911? Eh, tack, Nor för den passningen. Eh, ja, det var ju ganska länge sedan, men om jag kommer ihåg rätt om det var en helt fantastisk känsla att köra så enormt fort, cirka 70 km i timmen, som topphastighet och dessutom att kunna sitta så bekvämt jämfört med att sitta på en hästrygg eller eh, köra med häst och vagn. Men det, förstås, det var ju också enormt bullrigt, smutsigt och farligt att köra bil på den här tiden. Och På bilderna här så ser vi ju till att börja med en väldigt enkel skogsväg som var väldigt vanligt förekommande och också en vägfärja innan man började bygga broar. Utseende. Topphastighet och komfort var det man satsade på, vid den här tiden, men knappast säkerhet. Just året 1911 var ett fasansfullt år vad gäller svensk trafiksäkerhet. 148 personer omkom i olyckor på vägar runt om i landet enligt den så kallade dödsorsaksstatistiken trots att det vid den här tidpunkten bara fanns 1000 bilar totalt i hela Sverige. Ja, och begreppet bra bil har ju förändrats genom åren och antalet dödsolyckor gick långs långsamt ner då i förhållande till det snabbt växande antal, antalet bilar under åren som följde då efter 1911. Och Orsaken till den sjunkande dödligheten var bland annat bättre vägar, bättre förarutbildningar och nya trafikregler. En ny uppfinning gjorde också att trafiksäkerheten tog ett jättekliv under mitten av 50-talet, och det är då vad vi känner till som säkerhetsbältet. Så 1950 uppfanns säkerhetsbältet. Och det vi kan säga om det här då är att initialt så visade bilfabrikanterna i början inget större intresse för den här uppfinningen, det vill säga säkerhetsbältet, utan menade att säkerhetsbältet bara skulle bara skulle egentligen skrämma bilägarna. Men sakta men säkert och till slut så gav de med sig. Och från 1959 och framåt så hade åtminstone alla Volvobilar ett trepunktsbälte som standard. Yes. Och, uh, varför pratar vi då om en bil uh, i det här sammanhanget? Jo, det är precis samma sak för, uh, med vår användning av, uh, av system. Uh, det är också en fantastisk uppfinning som förändrade världen för evigt och vårt sätt att uh, både mötas, jobba, arbeta och leva på. Men att få ett system att funka utan att krascha var ofta det enda kvalitetskravet som användarna hade initialt vid systemens begynnelse. Så användarvänligheten var kanske inte särskilt bra i början av, av systemens tid. Så, återigen Niklas, du är ju lite äldre än mig och har använt de här gamla och uråldriga systemen mer än vad jag har gjort. Så Kan du berätta om, om hur körupplevelsen var på, på de digitala vägarna i början av systemens användning? Uh, ja, uh, tack Nor för den, uh, för den uh, passningen. Uh. Det kan jag säga så här att, ja, var ska jag börja egentligen? Det var en, en väldigt annorlunda upplevelse. Jag tror att det räcker med att säga att upplevelsen är betydligt bättre idag. Har du varit med om det här nu. Jag tror det var efter min tid <laughs> Eller innan min tid menar jag. tror vi lämnar den tiden där nu. Så ja, 1989 så skapade egentligen Tim berners Lee som vi idag känner till som World Wide Web. Och det är egentligen det första systemet för att enkelt länka samman människor till information och information mellan människor. Uh, just World Wide Web var dessutom fritt och gratis att använda. Under senare tid så har ju digitala uppfinningar såsom sociala medier, digitaliserade fabriksproduktion uh, och som vi ser på bilden, då, Niklas– uh, uh, augmented reality varit en självklarhet idag i, vårt, i hur vi interagerar med vad vi nu i dag kallar för ett, ett bra system. Men om vi nu återkopplar lite till dagens ämne och liksom rubriken för vår presentation, vilket är Uppkopplad och trygg. Hur ser det här med säkerhet ut då, Niklas? Ja, i början fanns det ju nästan bara funktionella krav på system och kortsiktigt kostnadsfokus på vad ett system skulle leverera och uppfylla för verksamhetsstöd. Men med tiden så växte det fram många andra självklara krav på ett system användarvänlighet, skalbarhet, integrerbarhet och inte minst mobilanpassning. För att nu nämna några av dessa kvalitetskrav. Eh, säkerhet däremot är fortfarande tyvärr dock själv, inte en självklart krav från många beställare och användare. Eh, men det börjar nu äntligen att förändras. Och eh, det behöver förändras, för beroende till IT och IT-system fortsätter, fortsätter att öka, både på jobbet och hemma. Och idag dag är det skadlig kod eh, som utgör det största digitala hotet. Och det är miljoner företag och organisationer som råkar illa ut. Jag öppnade mejlet och det var en länk och jag klickade på den. Och där stod det då... Vi har krypterat det du har i din dator och eh, du måste omgående betala. Mejlet med länken var så kallad ransomware. Ett utpressningsvirus som krypterade alla hennes cirka 9 000 dokument. Och för att hon skulle få många års arbete tillbaka krävde de en lösensumma på över 30 000 kronor. Jag tänkte det här är inte sant. Det är inte sant. Det kan inte, man kan inte göra så. Ransomware är en typ av it-angrepp som blivit vanligare. It-brott kan också handla om olika typer av bedrägerier. och Under förra året polisanmäldes 245 000 bedrägerier. Reigun Hedström fick hjälp av en datakunnig vän att köpa ett program som kunde återställa majoriteten av dokumenten. Men det kostade nästan 30 000 kronor och det tog tre veckor att avkryptera dokument för dokument. Var observanta på det ni får. Helt plötsligt så sitter man ju där. Allt material var ju sånt som jag jobbade med. så att jag var ju nödvändig att få, få till det. I annat fall så var att jag ju tvungen att lägga ner verksamheten. och Det hade ju varit katastrof. Sjukhus, skolor, fabriker, energiföretag, banker, transportföretag, affärer dricksvattencentraler, idrottsklubbar... Jag vet om ni vet att Manchester United blev hackade. i helgen som gick. Och Till och med städer råkar ut för exakt samma sak varje dag som Regen gjorde. Regen Hedström är alltså inte ensam. Och Då pratar vi multinationella bolag, stora organisationer såväl som små bolag. Det tragiska är att väldigt många väljer att betala den begärda lösensumman till de här kriminella då, som, som attackerar den. Och Ett stort antal städer i USA till exempel under förra året som också blev drabbade av ransomware valde efter omröstning i statsfullmäktige att också betala ransomware och därigenom finansiera kriminell verksamhet. Tyvärr kommer då inte bara de digitala hoten från kriminella organisationer som försöker lura till sig pengar för egen vinning. Hoten kommer också från statsledda organisationer i syfte att destabilisera ett land eller en region, sätta demokratin ur spel, ta kontroll över kritisk infrastruktur eller stjäla stats och företagshemligheter som till exempel framtagande av ett vaccin mot covid-19. Artikeln här till vänster visar just det med Microsofts övervakning där man då har snappat upp och identifierat ett väldigt stort antal pågående, samtidigt pågående attacker mot forskningsföretag som håller på att ta fram ett vaccin mot covid-19. De gick ut med det, här, med det här inlägget och kräver egentligen ett stopp för den här typen av fientlig statsledd verksamhet mot företag och egentligen också för att skydda hela mänskligheten. Det finns tyvärr idag inga ingen Genèvekonvention eller annan global reglering för användning av cybervapen. Men det har redan tagits initiativ för att få till sådana här regler. för Det behövs, för vi lever alla i en digital värld och utan gränser. Varför har det då blivit så här? Ja Det finns många förklaringar. men Den enklaste förklaringen kanske är att, säga att digitaliseringen har gått oerhört fort och kvalitetsfrågorna har inte riktigt hängt med. Och En av de kvalitetsfrågorna är just säkerhet. Men för att vi ska få ha ett hållbart samhälle och en, en trygg fortsatt digitalisering och ett ökat beroende till IT så behöver informationssäkerhet vara en av byggstenarna. Informationssäkerhet är förutsättningen för ett långsiktigt fungerande och en hållbar digitalisering. Säkerhetskulden som har byggts upp över lång tid kommer ta tid för att nå en balanserad nivå för en trygg verksamhet och för en trygg värld. Yes, och med bakgrund av den problematiserande bild som Niklas precis presenterade och att ett bra system och utvecklingen av ett bra system inte gått hand i hand med säkerhet likt jämförelsen med bilen i början, det vill säga bilen och säkerhetsbälte, så finns det däremot tre starka drivkrafter som vi ser verkar i en klart positiv riktning. Och den första drivkraften är då incidenter och kriser. Och Det kan tyckas något paradoxalt, men incidenter och kriser leder många gånger faktiskt till bättre säkerhet. Inte bara för de drabbade organisationerna, utan också för de organisationer och människor runt omkring som blir medvetna om de skadliga effekter som en allvarlig incident eller kris innebär. Så incidenter och kriser är absolut en positiv drivkraft. En annan drivkraft är, Niklas? En annan positiv drivkraft är ju en ökad eh en ökad kundmedvetenhet som vi ser på BVC som växer sig allt starkare. Och den ökade kundmedvetenheten innebär också en tuffare kravställning mot den leverantör man, de leverantörer man har som, som hjälper en på något sätt med sin digitala infrastruktur. Och allt fler ställer, ställer tydliga krav på sina leverantörer. Samma krav som man ställer på den egna organisationen ställer man sen också på sina leverantörer. Och vilket skapar en snöbollseffekt som, som vi på, tydlig, på PVC tydligt ser och välkomnar. För det är någonting som gynnar alla. En tredje positiv drivkraft som vi ser kommer inom många branscher är alla de nya lagkrav för en bättre, i syfte att få till en bättre informations och cybersäkerhet. Att garantera alla medborgare i EU en miniminivå av tillgänglighet, till exempel dricksvatten, dricksvattenförsörjning, hälso och sjukvård, banker och finansiella tjänster, transporter, energiförsörjning med mera, är till exempel det som NIS-direktivet syftar till. Yes, så vad är det då vi egentligen ska göra för att, för att hålla oss trygga och känna oss trygga, Niklas? Till att börja med så handlar det om att det här handlar mycket om kompetens och medvetenhet. Och Det gäller att det som med dagens kompetens. Precis som Nour berättade i början, så en av nyckelfaktorerna till att trafikdödligheten gick ner, det var att man satsade på, eh, på förarutbildning. Eh, och vi behöver satsa på förarutbildning också för användare och beställare, men också för styrelse och ledning. Eh, där har vi en stor utmaning av flera skäl. Och Det är lätt att tro att informationssäkerhet bara handlar om teknik, men säkerhet handlar ju om mycket mer än så. så. Bland annat handlar informationssäkerhet om att ha rätt styrande dokument på plats som efterlevs. Och Minst lika viktigt är det också att ha rutiner, Allt från inköp, omvärldsbevakning till incidenthantering. Och Sist men inte minst, det är också viktigt att genomföra övningar för att testa er cybersäkerhetsmåga. Det räcker inte bara att ha Välskrivna policies och instruktioner och styrande dokument och en teknisk säkerhet på plats. Man måste också testa den här förmågan. Och innan ni ställer er de här viktiga frågorna, eh, viktiga frågorna så bör ni ställa er frågan vilken eller vilka digitala tillgångar är det som jag vill och som jag behöver skydda? Kanske är det din affärssystemsdatabas. Kanske är det dina behörigheter. Kanske är det dina affärshemligheter dina forskningsresultat, din möjlighet att styra din fabrik eller kanske din egen digitala identitet. Eller kanske är det precis allt det här. Det finns väldigt många välutvecklade standarder inom det här området informations och cybersäkerhet. Och välj den standarden som ni anser passar er bransch bäst men plocka även godbitarna från de andra standarderna för alla standarder har sina egna fördelar och sina egna nackdelar. Kom dock ihåg att certifiering inom någon av dessa standarder inte alltid är en kostnadseffektiv garanti för en god cybersäkerhet hos just er organisation. En bil måste besiktigas varje år. Den behöver servas av en kunnig verkstad. Man behöver också byta däck när underlaget skiftar till ett tuffare vinterklimat. Precis som en bil behöver också ett underhåll eh, skötas för ett system eller en digital infrastruktur. Och I det här underhållet så är en av de viktigaste byggstenarna människor. Vidareutveckla den kompetensen som finns i organisationen. Ytterligare några konkreta råd eh, utifrån ett litet urval som vi har valt ut är att eh, ta hänsyn till säkerhet redan vid planering upphandling och införande av nya system. Och se inte bara till liksom aspekterna funktionalitet och pris, utan ha med säkerhet som ett absolut kvalitetskrav som ska genomsyra hela upphandlingsfasen. För att hantera cybersäkerhet så behöver ju vår styrelseledning och affärsenhetens ledare och andra relaterade grupper vara inblandade. Vi behöver uppdatera och hålla oss kontinuerligt uh, uppdaterade med aktuell kunskap just för att känna oss trygga och hålla oss trygga uh, kring hur vi identifierar oss, kommunicerar och lagrar uh, vår känsliga information. Och Sist men inte minst så måste vi testa våra backuper regelbundet, se till att de fungerar och att de innehåller den information som vi vill skydda och som vi är i behov av för att bedriva vår verksamhet. Ett tips är också att lagra era backuper offline. Ja, och när jag började jobba med det här för redan för 35 år sedan, eller snarare började jag leka med det här med teknik och IT, och så trodde jag inte att 2020 skulle vi fortfarande prata om backuper som ett kvarvarande problem och en kvarvarande utmaning. Se till att ha koll på era backuper. Det är sista livlinan om det går riktigt illa. Välkomna över till Softgruppen. Tackar. Ska vi se om det har kommit in några frågor till er. Jag tycker det är ett fantastiskt, klockrent exempel här med bilen. Det är, det är klart att man nu bryr sig om säkerheten med bilen, men som ni säger, förr i tiden var det väl ett sätt att ta sig fram helt enkelt. Jätte, jättebra exempel. Och Även digitalt immunsystem, det, det är ju också ett bra sätt att förklara cybersecurity. Och om det nu sitter många och lyssnar eh, som känner att vi har ett stort arbete framför oss vad har ni då för tips till var man ska börja det här arbetet med informationssäkerhet? Ja, Det beror lite igen på var man är när man börjar. Om man då börjar. Men börjar man och inte har egentligen tagit tag i det här innan så bör man börja med att få göra en nulägesanalys Få koll på de risker man har och framförallt få koll på det som är skyddsvärt i den egna organisationen. Och anpassa sina skydd, både tekniska, rutinmässiga och medvetandemässiga, kompetensmässiga skydd proportionerligt efter det skyddsvärde som ens digitala tillgångar har. Har man kommit längre så gäller det att förfina det och, och vidareutveckla det och ständigt jobba med det här. För det här är en kontinuerlig process. Det är ingenting som man gör en gång och sen så, så är det borta och eh, avklarat, utan det är någonting som behöver vidareutvecklas. Med åtgärdsprogram, med eh, mer förfinade och mer precisa, kostnadseffektiva skydd. Är det någonting som många företag klarar själva eller är det ofta experter som behöver till? tillfrågas om hjälp? Man behöver väldigt ofta hjälp. Man har ofta fastnat i just den här vad för funktionsfällan. IT är bara en stödfunktion och den ska bara leverera det som verksamheten behöver. Man har en helt annat fokus, man har sin core och det är där man lägger sitt fokus. Och man vill gärna delegera ner allt till IT-avdelningen och ta hand om även riskerna. Mm. Och nu, nu känns det ju som att den digitala världen och den fysiska världen, den, den blir ju allt mer samma, speciellt nu under Corona. Vi gör ju allt mer digitalt. Blir inte säkerhet ännu viktigare då? Kör, kör. Ja, visst är det så. Allt mer vi bygger ihop den fysiska världen med den digitala världen så förstärker det här behovet av en trygg digital infrastruktur. Och vi hade tyvärr då ett av de första dödsfallen nu i Tyskland för några veckor sedan just kopplat till ett cyberangrepp, vilket var väldigt beklagligt. Men det har varit fler också innan det. Så det gäller att, att det här är viktigt, såklart. Att, att man sköter det här och inser att det handlar om allas trygghet. Det handlar inte om bara ett bolag eller en nation utan det handlar egentligen om en helt trygg, digital värld. Om det nu är så viktigt, då, som vi kommer fram till varför tror ni att just cybersäkerhet är så bristfällig i många organisationer? Ja, om vi går tillbaka till bilen. Det tog 50 år innan man tog säkerhet på riktigt allvar med bilen. Det är tufft och utmanande med stora omställningar. Vi har haft en fantastisk utveckling tack vare IT med all den nya funktionalitet och det nya sättet att leva och arbeta som IT har gett oss. Men det ställer också krav på att kunna ställa om och inse vilka kvalitetskrav vi ska ställa på det här nya beroendet. Mm. Och Om vi försöker blicka in lite i framtiden också då. Eh, tror ni att det kommer komma en teknisk lösning som gör att man inte behöver tänka på de här frågorna? Klicka på en knapp så är det klart. Vad säger du, Nor? Har vi en sån teknisk lösning bakom hörnet? Nej, <laughs> jag tror inte det faktiskt. Det kommer komma tekniskt stöd som underlättar att arbeta med cybersäkerhetsfrågan men jag tror fortfarande att uh, man måste genomföra riskanalyser för att liksom sätta risklandskapet i förhållande till en egen organisation och i den, i den världen som man, man själv som organisation befinner sig i. Så att ett tekniskt stöd, IT-säkerhet är bara en, ett, ett fragment eller en stor del av informationssäkerhet, men det, det, är bara, det, det utgör en, en, en del av helheten så att säga. Så teknik är bara en, en, en del av det hela. Eh, liksom paraplyt, cybersäkerhet. Och tar vi det, återigen jämförelsen bilen så mm. är det fortfarande viktigt hur föraren beter sig. Det är fortfarande viktigt hur, hur det ser ut, utöver vilken bil man har. så är det, fortfarande viktigt. Och det kommer även vara viktigt, tror jag, även när vi får självkörande bilar på våra vägar, att eh, man behöver också ha koll på sitt eget beteende, sin egen förståelse av sin omgivning och det man använder. Och vem är föraren? Bara IT-avdelningen? Bara ledningen? Föraren är vi alla. Alla vi, alla, alla vi användare och alla vi beställare. Mm. Ni åker ju runt en hel del till, till olika företag, eh, hjälper dem, de som har bett om hjälp och kommit dit. Eh, hur, eh, har ni några tips på, på, om man känner att man nu är en av de där förarna och känner att här, den här resan vill jag, vill jag påbörja, har ni några tips på hur man mot styrelse och ledning eh, väcker intresse och engagemang i den här frågan? Jag skulle säga börja i tid, eh, inte efter en incident för det är tyvärr många som vaknar först då. Eh, man, ser, eh, man har själv drabbats eller man har eh, sett en, en leverantör eller en kund drabbats illa och därefter reagerar man och börjar agera. Eh, annars skulle jag säga att eh, det handlar om att man, man ser över, tittar framåt och vad är det egentligen som är viktigt för oss? Eh, företag är väldigt duktiga på att hantera sina övriga risker eh, och man behöver bli lika, lika, lika duktiga på det här området. Mm. Och Framtidsspaningen igen då. Vad pratar ni om på nästa års kunskapsdag? Hur långt har vi kommit då? Jag tänker utifrån de här tre positiva drivkrafterna som vi nämnde. Så vi ser ju att det är, det är ett paradigmskifte som nu gör på att ske. Det är ju en annan syn på det här och jag tror att det kommer att vara ett annat klimat och väldigt många fler tar det här på allvar. Och Den covid-19-situation som vi har i världen förstärker ytterligare det här. med att Vi sitter och jobbar hemma och vi har ett ännu större behov eller beroende ska jag säga, till vår digitala infrastruktur. Och Det som pågår runt om i världen tror jag är ändå långsiktigt väldigt positivt. Mm. Spännande. Varför började ni arbeta med just cybersäkerhet? Vill du köra Niklas? Kör du? du kanske ska säga det här? Det var ju så länge sedan sen. <laughs> ja, det var ju då när bilarna uppfanns. Jag, kom, jag kommer ju faktiskt inte ihåg. Det var otroligt, otroligt <laughs> länge sedan. Um, ska vi se här. Varför jag började jobba med informationssäkerhet? Jag, jag fascineras av informationssäkerhet för det har... Det, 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 är, det har både med människan, det har både med IT och det har både med organisation att göra. Så att liksom affärsutveckla och hjälpa organisationer Ta, uh, ja, helt enkelt affärsutveckling med hjälp av IT och informationssäkerhet är någonting som intresserar mig. Och, uh, jag, jag insåg ganska tidigt att det är ett stort kvalitetsproblem och ett stort gap uh, som finns därute. Så, så att få folk att hjälpa organisationer uh, med att tackla den här frågan och komma framåt är, uh, är väldigt kul. Då jag vet att det finns uh, mycket utmaningar inom området, mycket feltolkningar, mycket, man står inför en, en lång resa, helt enkelt. Så utöver att... Ja, det är någonstans i grunden till varför. Sen så är det ju ett så stort område, så det är ett hav av... Ja, jag pausar där. Ja, det är framtiden. Ja, det är framtiden jag skulle också lägga till att vi har ju ett bilföretag här i Göteborg som har varit väldigt duktiga på att vända den här utmaningen till en fördel som har sålt väldigt många bilar tack vare det och det är ett av de här kvalitetsfördelarna med att köpa just den bilen. Och Jag hoppas att det blir samma för svenska bolag och svenska organisationer. Just nu så ligger vi på en mindre smickrande 29 :e plats i Europa i det, det som kallas för ett cybersäkerhetsindex. Det vill säga, att vi är väldigt högt beroende av vår digitaliserade samhälle men vi är också väldigt dåliga på de här typen av kvalitetsfrågor. Vi behöver bli bättre helt enkelt. Mm. Mm. Det har poppat in lite fler frågor här. Eh, och, och Nu kommer ju så här med, med internet i saker, Internet of things, IOT. Eh, det innebär ju att vi blir mer och mer uppkopplade eh, och därmed sårbara. Eh, hur ser ni att man kan minimera den risken? Vågar, vågar ni ha en, en Google Home i, eh, eller annan sån styr i, i ert hem? Fundera på vad, eh, vad du köper. När du köper dig till ditt hem Fundera på hur det här är uppsäkrat. Om du har en smart-tv, är det bara du som kan, som kan se till exempel tvn och framför allt kameran som ofta finns i tvn? Är det någon annan som kan koppla upp sig på den och se er i ert vardagsrum till exempel? Så fundera på egentligen, vad finns det för säkring i de här olika nya smarta, bra funktionerna. Och när vi pratar företag, använd de standarder som finns. Det finns bra standarder. Börja jobba tidigt med det här. Det handlar om att spara pengar eh, och investera klokt. Mm. Bra. Förutom attacker och kriminella avsikter. vi såg den stackars damen i inslaget. Eh, hur ser ni på andra risker kopplat till IT? Ja, vi har ju ett digitalt utanförskap idag som är ett stort problem. Eh, vi har många som inte eh, känner sig hemma i den här allt mer digitaliserade tillvaron som vi alla lever i. Där har vi en jätteutmaning. och tänker framför allt på, på våra äldre. Sådana som faktiskt är ännu äldre än vad jag är. Så att där har vi en jätteutmaning som samhälle att tacklas med. Så den är en, en utmaning som kräver, som kräver uppmärksamhet och åtgärd. Frågeställaren här nämner också potentiell framtid elbrist. Ja. Hur skulle det kunna... Ja, vi har ju, tack och lov så har vi en sån lagstiftning som till exempel LIS-direktivet, som syftar till att trygga just tillgången till energiförsörjning. Och det vi ser är också att det kommer komma mer lagstiftning på det området, inte bara gällande energiförsörjning, men också dricksvattenförsörjning, hälso och sjukvård och de övriga samhällsviktiga funktionerna. Och det behövs det behövs sättas en krav på en miniminivå för de organisationer som levererar de här livsviktiga tjänsterna för oss som vanliga medborgare. Mm. Har ni någonting ni vill tillägga? Känner ni att eh, ni har fått fram budskapet att det här är någonting vi behöver jobba med nu? Jag skulle lägga till att jag hoppas att nästa år när jag och eh, Nour träffar alla så träffar vi alla på riktigt. Ja. Och inte så här eh, i en studio med bara kameror utan faktiskt träffas och att vi har en mer Normalisera tillvaron, vad nu det kommer bli. Men någonting positivt kanske kommer ur, ur corona på ert område? eller Vad tror ni? Ja, en sak som är som har hänt är att digitalisering, digitaliseringen har ju tagit ett jätteskutt framåt verkligen. Så det är ju positiv... Då jag jag... Ökar det gapet då om digitaliseringen Det är möjligt. I men förhoppningsvis så har många efter att de har ställt om också tätat de kanske nya hålen som har uppkommit på ett klokt sätt. Mm. Kloka ord. Nour, har du att tillägga? Nej. Min eminenta kollega Niklas har uh, sagt... Och in all... Han har täckt in det mesta. Ja. Uh. Uh, jag tror budskapet är glasklart. Härligt! Då tackar jag så mycket för er tid. Tack Tack. så mycket. Tack. Tack.